Hallå där, Barbro och Peter. Hur står det till med er? Jodå. Bra. Ni är grannar helt enkelt. Ja, i Uppsala. Och sitter och tar en kopp kaffe tillsammans eller? Ja. Barbro, om jag börjar med dig. Finns det något särskilt som du skulle vilja göra eller drömmer om? Ja, jag ska göra om badrummet. Peter, hur är det med dig idag? Jag ska köpa en katt. En katt? Ska du köpa någonting till katten också eller? Nej, jag vet inte. Det kan bli två katter. Jag ska sköta katterna. Det här kallas grannsämja. Barbro, nervös? Ja, lite extra puls. Du har vunnit 260 880 kronor. Va? En liten slant. Åh, tack! Är du glad eller? Ja! Nej men gud! Peter, du har vunnit 456 540 kronor. Yes! Hej! Dollars! Fan vad roligt! Det går bra nu. Det går bra nu. Det blir några katter, Peter. Ja, helt sjukt! Återigen säger jag ett stort, stort grattis till er båda, Barbro och Peter. Tack själv. Fan, grattis! Ta chansen på postkodlotteriet.se.